det här är ju till för alla som har sett filmen, så kan de komma ner och lyssna när jag pratar med filmskaparen och några experter på ämnet som har med filmen att göra. Men för mig är det ju en ren egotripp. Varenda grej jag funderar på kan jag ju bara ställa rakt ut till den som har gjort filmen. Med mig har jag naturligtvis regissören för filmen, Annika Fredriksson herself. Jag tyckte det var ett bra samtal faktiskt, och att det var väldigt givande att du var med också, att vi kunde liksom komplettera varandra, och ja, men det blev ett fint samtal. Jag kan tycka att filmen nästan kräver en större diskussion, för att den lämnar ju många liksom öppna frågor. Men det är någonstans där vi är, alltså familjen är ju en enhet som förväntas klara sig själv. Och alla andra livsformer är ju fortfarande väldigt liksom alternativa. Vi pratade om, är det kört att få till en jämställd relation? Går det än? Ska vi bara ge upp och skita i det? Det som händer i den filmen tror jag väldigt många människor känner igen sig i. Hur länge ska man kämpa då? Är det enda alternativet att kämpa och få liksom hjärtinfarkt av stress för att det inte blir bra? Eller ska man bara nöja sig och tänka att det är tillräckligt bra? Det var intressant att utforska det med dem faktiskt. Det startar någonting i en, och att det förhoppningsvis ger någonting när man kommer in här, och kanske nya tankar till och med som man inte hade. Men jag tror att det kliar lite på det där såret man får när man tittar.